jag heter Johanna och det är jag som sjunger Angelina i Askungen. Den 3 februari sänder vi live på bio. Och det betyder att du kan gå och se den även om du inte bor i Stockholm eller är på väg till Stockholm snart. Gå och se. Det är jätterolig opera och jag älskar att sjunga Askungen.